God morgon, god morgon. Och välkomna till ännu en ny vlogg här på kanalen. Hörrni, så här är det. Idag är det torsdag, den 19. Och det är sista dagen innan julledigheten. Vad känner vi för det? Det är väl skönt. Det är väl kul. Ska bli jävligt skönt faktiskt att bli ledig. Man behöver det. Och som ni hör så är jag även jävligt förkyld. Så det ska bli skönt, riktigt riktigt skönt. Idag tänkte jag att ni skulle få följa med mig. Det blev bara en liten kort dag för mig. Förhoppningsvis. Så ni får följa med på den lilla mysdagen. Vi ska åka och lämna något lass med grus och sen är det lite städ inuti hytten och en utvändig tvätt. Det är väl ungefär det som jag vet nu. Förresten, vad tycker ni om din tvärfeta jobbväska? Vem vill inte ha en sån jobbväska? Jag ska försöka filma lite med den här idag också. Min GoPro med sugproppsfäste. Den är jag jävligt dålig på att använda. Och sen ska jag även lämna den här. Jag har köpt en sån här till mig själv. Den här är min chefs. Den ska sitta i den andra lastbilen. Han har ju två stycken. Så ser det ut. Nej, men vi gör väl inte så jävla mycket. Vi tar en liten snusaluring och sen sticker vi hem till grusflaket. Det är så det ser ut. Och så sticker vi lasten lite 0.30. Så gör vi.
mina kära vänner. Nu är jag hos Nicke och lastar lite matjord. Och det är jävligt jobbigt det här när man ska lasta. Ni ser ju vad jobbigt jag har det. Där ute har ni lilla maskinen som lastar mig. De hade inga, de har ju jättestora jullastare annars, men de är iväg på jobb allihopa, så att det förblir den lilla. Det funkar ju. Sen ska vi åka och tippa detta, där jag tippade det tidiga lasset, alltså 030 som det heter. Och sen är nog den gubben nöjd. Och då tror jag att det blir en tvätt. Nej, jag låter det vara osagt, för man vet inte, det kan svänga snabbt. Ja. Jättekul att så många kollar på mina vloggar förresten. Nu igen. Det, jag märker liksom att det är det ni vill se på min kanal, det är lastbilsvloggar. Familjevloggarna, absolut, de har bra visningar med, men lastbilsvloggarna har ju mest visningar. Men, som jag sa på min Instagram igår, nu kommer det inte komma någon lastbilsvlogg på länge. För att, ja, men det är juluppehåll liksom, till januari den någon gång. Så vi får se, det kommer vara väldigt dåligt med lastbilsvloggar. Och idag är det ju som sagt den 19 december. Nu är det inte lång tid kvar, kära vänner. Nu har ni bara fram till årsskiftet att gå in på Mailands inredningar och handla. Jag har ju tillsammans med dem en rabattkod som är YouTube-Jocke. Jag skriver all information här nedanför. Så bara in och handla där. Gardiner eller mattkit eller något annat smått och gott. Det är bara handla och ange rabattkoden. 20% rabatt hela 2019. Så passa på nu, det är jävligt generöst. Och min Instagram som vanligt, pettersson.joakim, jag skriver det här under också. Alltid all information under videon. Ja, det var väl det jag ville säga nu. Killar i min hals som fan hela tiden. Alltså riktigt jobbigt att prata är det. Så att jag tänkte, jag ska inte prata så mycket mer nu, utan han är väl snart färdig här och sen kör vi tippare helt enkelt. Sådär, nu har jag tvättat lastbilen. Nu när jag filmar det här så vet jag inte hur mycket material jag fick med min GoPro. För det kom fram error. Memory card. Nu har jag som sagt tvättat lastbilen. Och den är ren och fin inför juluppehållet. Det blir gött. Jag har även smörjt upp. Här sitter ju så här nipplar. Fettat upp där. Likadant på andra sidan. Lika så här. Ja, och lite, ja, lite överallt har jag fettat upp den helt enkelt. Så ja, den är väl... Den är så ren den kan bli just nu. Sen har jag faktiskt inte satt på än. Den ligger bak i sängen och fästena har kommit. Men jag kan inte göra det själv. För jag måste hissa upp mig i en skopa eller någonting. Så man står bra och inte på någon jävla stege. Här har jag fyllt på spolarvätska. Har även kollat kylarvätskan och fyllt på den. Så nu är det bra. Och jag har kollat oljan. Och den är bra. Så ja. Vad ska man säga? Den är liksom redo för ett juluppehåll.
Och jag vet inte hur mycket mer jag kommer filma. Jag ska städa ur hytten invändigt också. Men det gör jag inte här, utan det gör jag hemma. Ja. Men så i alla fall. Det enda som inte går bort, det är det här. Det är riktigt svårt att få bort det svarta. Det är det här jävla pipan som läcker. Och skvätter ner hela hytten med diverse klägg. Gillar nog Gretis. Men i alla fall. Nu ska jag gå in och skriva lite papper. Och göra det sista. Sen tar väl jag julledigt då. Gött. Så nu lite pappersarbete. Sen blir det lite städning av hytt. För den är ganska skitig. Tyvärr. Ni får helt enkelt stå så där. Det är inte alltid lätt att filma och göra det man ska. Nu har jag inte mycket kvar utav Tearshine. Haha, haha. Kaos. Vrider vi den till spray. Tar vi fram en lilla... Den här. Gosiga jävlen. Får väl akta lite grejer här med då. Jag är så förkyld. Helt sinnessjukt ju. Så. Okej. Nu bara rock'n'roll. Spruta ner skiten här. Jaha. Ja. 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 Vad är det nu då? Vad ska jag säga nu då? Vad ska jag säga nu då? Ja. Nej, sjuk. Luktar så jävla gott här, Shine. Vi komma från pepparkakeland. Hur många är det där ute som inte firar jul? Skulle inte ni kunna skriva till mig, jag firar inte jul. Och sen hade det varit roligt att veta varför. Självklart får väl alla människor göra som de vill. Det säger inte jag någonting om. Nej. Det är som folk, de ska inte tala om för mig vad jag ska göra och inte göra. Det är jävligt enkelt, va? Jag hasser du. Tomten, jag vill ha en kebabrulle. Har ni tänkt på en annan sak? När man är sjuk. Som är mitt stånd, eller tillstånd. Allting man gör blir så jävla mycket jobbigare. Man blir rent andfådd. Och vad tycker du om det då? Jag tar man de här jävla lurarna nu. Den här jävla telefonen vill jag inte ens ha här inne. Väck med skiten. Jag skulle ha tagit bort den, men jag har inte kommit så långt i... planeringen. Det är ju det där, som alltid, man ska ju hinna med. Någon jävla gång ska man hinna. Och till nästa säsong så kommer jag att skaffa en pensel. Jag vet att det finns många goingar där ute som använder pensel till att damma panelen. Och det är faktiskt ett jävligt smart alternativ, för vissa knappar är ett helvete att komma åt. Ja, vänta! Hallå? Jaha, ja, är det någonting speciellt ni önskar i julklapp? Det frågar alla, så då får jag väl också fråga det.
Eller liksom, vad är det viktigast på julen tycker ni? Nä? You tell me. Mat, julklappar, familj. Ingenting, ni kanske skiter i vilket. Ni kanske är såhär, julen är överskattat. Tala om för mig. Jag vill veta. Sådär. Nu är den tvättad inuti också, eller polerad. Och där hänger du, sexiga din jävel. Men nu i alla fall. Gör vi så här. Låser den. Och ja. Sen blir det bara tjuff. Så. Sov gott då. Så syns vi om några veckor igen. Nu i alla fall ska jag gå in och ta en varm dusch. Och sen ska jag hämta mina barn. Så enkelt är det med det. Så jag skulle bara vilja säga så här. Att jag är jävligt skit i ansiktet. Fy fan. I alla fall, jag vill bara säga så här nu. För det här sista videon innan julafton. Vi får se. Det kanske till och med är sista videon 2019. Vi får se. Jag vet inte. I alla fall. Ge den här videon en stor tumme upp. Ha nu en riktigt skön julafton. Och nyårsafton. Om vi inte hörs innan. Och kom ihåg, ta hand om varandra. Visa kärlek. Gör det. Det finns så mycket hat här i världen, så visa lite kärlek istället. Som sagt, ni får ha det bra. Så syns vi när vi syns.